Vad säger ni? Är det klokt eller är det vansinne att försöka hänga med de här rörelserna i Deutsche Bank? Vad säger du, Magnus? Jag tycker det är vansinne. Jag skulle definitivt stå utanför det. Hoppa på. Det är en trend man ser att småsparare generellt är väldigt aktiva och tar väldigt stora risker generellt på marknaden. Jag tycker det är dumt. Utan det bästa är, liksom, är helt enkelt att investera istället för att spekulera. Jag menar, liksom, köpa vettiga bolag som höjer utdelningarna som växer till rimliga priser istället för att hålla på och ta massa lottsedlar som man gör på det här sättet. Mm. Så jag håller mig borta i alla fall. Mm. Du då, Jonas? Vad tycker du? Jag tycker man ska vara försiktig med det och spekulerar man så gör man det med en liten summa av ens sparkapital. Då. Men där är en bank som nu handlas på en price book på 0,25. Det är ju krisvärdering såklart och det beror ju på bland annat den här stämningen då. Blir det en förlikning och man kommer fram till ett belopp som är mycket lägre än vad som ligger i marknadsförväntningen, det är ju klart att det blir ett lättnadsrally. Så jag förstår ju att den är intressant för de spekulativa småspararna, men det är ju ingenting man köper och äger den här typen, utan det är de här leksakspengarna om man så uttrycker sig. Men är det mest då i så fall att man kommer överens om den här förlikningssumman som skulle kunna ge en skjuts eller ja, något definitivt. Annat som skulle kunna skjutsa Nej, det är det som är det stora numret just nu då. För om man tittar på banken per se så är den ju väldigt likvid. Man har bra med primärkapital och kan det här lugna ner sig de här så att säga, diskussionerna så får de i andrum och fortsätta omprofilera Deutsche Bank mot det som komma skall då. Men jag menar, det kan ju fortsätta spinna neråt. Det kan bli ett jättestort belopp som innebär att de måste göra en ny emission för att täcka det här då. Så det kan bli mycket värre också. Mm.